Jag ska ha mustaschen. Instapickan och jag orkar. Vad ska man köra för hjälp? Ja, jag bryr mig inte, jag bara fickar det. Den fulaste jag hittar. Nice båten, är det du som är rapparen? Du såg ju väldigt icke-straight ut. Ja, vad tycker du om min gubbe då? Ser jag straight ut med min jävla basker? Och köpt kladdkaka för detta. Så låt det bli big. Det kommer bli fucking brun. Är mitt in-game ljud jättedött eller? Är det för att jag var urtabbad? Jag vet inte. Åh, vad spännande! Ska du carrya mig nu, båten? Jävlar vad låg volym det är in-game. Vad är de här då? Säng. Vad köper man nu då? Jag vet inte. Jag köper ingenting, jag kör ju full echo. Skulle behövt ändra lite grann. Jag vet inte. Jävlar, en sheriff. Sköld kostar 400, man köper nog sköld, köp sköld. Jag vet inte ens vart det är, jag är blind där. Light shield, nice! Får jag kutta dig? Vad åker man då? Inte vet jag. Jag har en... Du, det där. Ta bort den knappen, det där. Det är... Vad fin du är. Man har ju en map där. Jävlar vad seg. Ja du. Vad tjock jag är! Oh, jävlar, han blev knullad. Hur gör jag? Fan, får jag teabaga för? Äger du? Alltså yeah. Man är ju skitseg! Springer man snabbare med kniv? Okej, lite snabbare tror jag. Fan. Jag är fucking döende på båten. Vad gör han? Är det spray eller någonting? Jag fattar ingenting. Båten ska planta. Jag bryr mig inte. Jag, nu åker vi. Vi är ett geni! Nice! Ska vi pusha? Ja. Jävlar vad man klampar högt. Jag är död alltså. Vad fan är du för? Jag skit. Jag förstår inte någonting. Är det bara jag kvar? Ja. Jag blev knullad. Ru nummer ett. Får vi extra pengar nu, båten? Kan man se KD? Jag vill ha min AD, average damage. Den ligger på, vadå, ultimate 2 av 6. Får man ulti baserad på runder? Du äger ju båten. Köper man revolvern eller? Ingen aning. Ska du vara en sheriff? Då är jag också en sheriff. Åh, jävlar. Alltså, jag känner mig så jävla överviktig. Det är fan sanslöst. Alltså, man är ju skit. Jag kör ghetto echo-båten. Out of charges. Vad fin du är. Har man ingen ADS? Just det, man har ju mer ability. Nej. Jag minns inte. Här. Out of charges. Vad är det här? Jag gör så här. Åh nej! Tryck! Bort! Jag ger bara upp. Jag är en fet ora. Min... I mitten, han har klivit. Åh jävlar, det är i fönstret. De är ju fucking proffs, båten! Jag kan ju inte den där mappen. Åh jävlar! Åh jävlar! Den killen är proffs. Fuck, vi har cola över hela skärmen. Vad har du cola över skärmen för, Soltin? Det är väl fett dåligt ställe att lägga colan på. Alltså, jag förstår fortfarande inte vad som är smoke och vad som är någonting. Jag förstår ingenting. Ska du köpa Phantom eller vad köper man? Guardian? Jag har ingen aning. Jag köper det billigaste. Jag köper en SMG tror jag. Nu springer jag va. Tryck igen. Ja, jag trycker på E hela tiden. Kolla här, vänta. Kan jag pre-fire då? Hur många gånger måste jag trycka? Vad gör högerklick då? Jag vet inte. Not available. Åh, nice! Båten där kommer bli as-nice. Jag kommer göra någonting, hoppas jag. Nu händer det! Nice! Kolla! Fan vad coolt! Nice! Vad tycker du om mina gasbollar? Jävlar vilka... Nice! Det där är en grill.
Eller? Jag kubbar. Jag har ju en fucking... Åh, oh, jävlar vad den pepprar. Får man... Out of bound. Åh, oh, jag vill inte. Vad den skrattar. I rygg, det är folk överallt. Man är fucking clueless. Ja, men vi äger. Nu roterar vi. Oj, oj, oj. Folk som är sämre än oss. Nej. Ah, oh, någon är sämre än mig. Nice. Hur mycket pengar har man? Jag ser ingen. Där, fem. Du har fem. Jag har pengar. Vad är det? Jag köper en SMG. Jag köper. Här är det dyraste jag hittar. Nice. Du måste ju köpa armor på höger, du ser det. Ja, det är nice. Är du redo för covering fire? Vart är du? Vi först. Ja, jag går i vilse. Det vet jag inte. Det är lugnt, jag hjälper oss. Kan jag zooma ut här? Jag vill ju zooma ut. Ja, ah, men det här är perfekt. Ja, ah, jag vet inte. Man kan väl haxa i det här spelet. Jag är covering fire. Tänk om jag faller på detta. Det kan jag tänka mig. Out of charges. Jag tror vi blir flankade. Nej, va? Nej. Vart är de? Ah! Hur mycket jag vill ju kolla min ADR. Get out of my way. Varför tog du inte min fucking... Det är ju proffs. Kom igen då, klutcha rundan. Hej, hej, ja. Vad är det för jävla pussy? Vad fan? Det är Mr. Snail, vi möter snäckan! Jävlar, han har ju pimpad bössa. Nu ska vi se, William. Finns det inga... Hur mycket pengar har jag? Jävlar, jag köper... Jag skulle ha gått min tejpare igen. Alltså båten, du har ju suttit och prackat där, det vet jag ju. Nej. Jo! Jag förstår inte vad någonting gör än. Är inte jag heller. Har inte jag någon smoke, eller vad är det här? Nej, jag går bara ut här. Nej, det gör jag inte. Eller? Han lägger gas. Aj, han blev ju ägd. Det var Mr. Snail igen! Jag äger Snail... Eller du ägde han för... Ja, jag är för top left. Top left right. Jag kommer inte. Vet inte hur... Jag kan ju inte den här mappen. Jag fattar ingenting. Jävlar vilket spray pattern! Det var inte ens i närheten. Fick du? Nice refrag! Vad lag fucking äger? De spikar! Du måste komma på grimsen! Nice grill! Jävlar! Åh nej! Standing. Ah, fucking props! Spray pattern off. Ja, jag kände det också. Alltså båten, du är ju fan klutchmästaren. Kan man droppa eller? Det kan man. Vill du ha dropp? Nej, jag köper upp mina pengar. Hur mycket pengar är max? Ja, min ulti! Ska jag pröva den? Ska jag pröva den i spån? Jag ska utmana Mr. Snigel igen. Kom igen, jag springer bara ut.
Oj. Vad är det där? Det är en vägg. En linje. Ska jag pröva vad ultin gör? Jag trycker. Nej, out of charges. Var den inte redo? Den är på vänstra. Nice kissvinkel. Vad gör den där? Jävlar, jag krabbkissar. Oh, jävlar, är du ett jagare? Hej, gas! Alltså han kommer när jag kollar bort. Vilket proffs. Han är mitt, Emma mitt. Ja, men då refraggar vi ju. Så man är ju så seg i det här spelet. Mm-hmm. Jag är rädd. Jag vet inte ens vart folk kan vara. Där har min mate. Du trycker ju inte där. Spiken är mot C. Vem är det som har spiken? Det var min mate som dog bort den! Och jag var med han. Det kan vara en i spawn. Han vill inte. 30 seconds left. Fan vad smart de är. Kolla den här någonstans. Kanske höger. Nej då. Jävla kubbar och är glad. Fan bajsar jag ner den. Åh jävlar. Du måste hålla. Jag tror det. Det här är dåligt. Men han pushar ju inte. Det skulle jag aldrig göra om jag vann. Jag är rädd. Han är 100%. Vårt spån eller? Nej, men göm det bara. Ser han ens härifrån? Borde jag göra. Vad är det som låt? Jag tror att det är spiken. Om man står på andra sidan är det ju fett dåligt. Vad är det som låt? Han kanske kastar eld eller något. Han har väl inte vinkel. Åh jävlar vad han ägde mig! Vilket jävla skin jag blev ju här! Ah! Vet du vad? Det är okej. Okay. Helvete! Han bara shiftwalkar hela vägen med den där bussan. Vad fan? Står han där och bölar i? Alltså båten, jag vill inte vara den. Men jag botfraggar inte, jag är jättenöjd. Men jag är inte en klutschmästare. Hur kollar man? Nej, men nu ska vara en sheriff. Jag ska bara ut och bonka snigeln. Ska jag droppa? Nej, jag ska fucking knulla snigeln med en pickadoll. Kolla här, vänstern. Se! Jävlar. Det är ju inte svårt, fast det var inte snigeln. Våran mate har ju cleanat. Ja, autopicka. Åh jävlar. Var det där? Nej, det var det tror jag. Var det där han? Ja, det var det. Det var en mitten. Vart är minimappen där? Fan vad... Vart mig trycker där. Den här, att den piper, det fattar jag, William. Vad är det för djur? Långt måste man springa då utan att dö? Det vet jag inte. Det är han igen! Det gjorde han. Ser man, hur gör man? En. Show, hide. Vad gjorde jag? Incoming. 35. Gjorde jag 35 på honom? Ja, vet vad jag då gör? Jag köper en ny sheriff och jag går... Det är lite snabbare än CS, eller? Typ. Jag har en sheriff. Hur fan får man ulti? Vadå? Det står att den är... Vilken knapp? Det var ju X, ja. Vet du vad jag då ska göra, båten? Jag ska bara pröva. Går man bara ut där? Vad fan är det där? Jag trycker där. Jag får ett extra liv om jag dör. Åh jävlar vad bajs! Så det var coolt. Jag skickade bajs. What the fuck? Nu är hela vårt lag här.
Är du inne eller? Ser ingenting i det här spelet. Fett med gas. Jaha. Var det där hans fit fan heter det? Spamsulti, jag fattar ingenting. Det var bara bajs. Heja! Nej. Jävla. Jag ska köpa AWP. Out of charges. Proffs, jag tror inte. Trugan, ska du med och proffsa? Ni hjälp. Nej, båten. Kan ladda ner. Har du fixat key eller? Är det key eller? Safety's off. Ah, nice fönster. Ut och dräp dem. Jävlar. Jag gillar inte att man basically allting börjar i röven. Kan de hoppa in i fönstret? Ja, det tror jag. Jag går ut och trycker. Jag kodar fram. Jag och Norge. Shh. Han kommer i ryggen redan alltså. Jag ska aldrig köpa av det. Den ryggen och han fick äta. Jag är rädd. Det är en fitta. Vi är redan inne på sajten där alltså. Men nu dog de precis. Jag hör ingenting i det här spelet, jag hör bara konstiga ljud. Var skulle... De sitter ju på vänstern och trycker. Jag är rädd. Jag är fett rädd. Får jag inte min lödda? Vet du vad vi då gör? Där i... Man får inte gå där. Nej, jag noterar. Jag är fett rädd. Varför stod mig inte och runkade av skottkärrebomb? Vart leder det här? Samma ställe. 30 seconds left. Jag är rädd. Jag tror inte du går snabbare än jag vet faktiskt. Tror jag inte. Känns väl lite snabbare. Gör lite. Nej. 10 seconds left. Jag vill bara. Dö din hora. Det är till! Ja, i och för sig var de fyra. Ja. Jävlar vad nice FPS när man tabbar ner. Man kan ju B-hoppa rätt på den då. Vad sa du man kan? B-hoppa. Det går ju att se mig att B-hoppa i alla fall. Är du B-hoppguden? Ut och pika midden, kom. Jag kommer. Va? Det kommer ju komma nades direkt. Ja men det är bara åka. Han blev knullad. Vi har mid, eller vi har mid site, jag ser B. Vart fan är jag? Du står ju inte och pikar där, nej. Redan en på flanken därifrån, vart... Han kan gå där. Nice vinkel. Jävlar! Det är min mate här. Ja, eller inte. På högra. Vad är det för min mate där? Location revealed. Jävlar. 30 seconds left. Got it.
remaining. Oh, you ain't coming back. Jävlar! Båten går ju runt med sin jävla positiva KD. Jävla fuskare. Du har ju också puss. Nej, det har jag inte. Sitt inte här och vittar! Ja. Du fick. Nej. Vet vad, båten? Nej. Jag vet inte, det är rätt jävla kaotiskt i början tycker jag. Var det att man runkar, eller va? Ja, alltså att det är fight insta. Det är typ bra men typ dåligt, för de bara instan är det i såna här som är där. Stå och runka. De pushar ju. Vem är han som kommer kuka? Ah, clear! Oh, jävlar! En enda dagkram här. Han daggade. Jag har en till här. Ja, jag kliar min näsa. One enemy remaining. Hej, hej, ja. Jag går och utforskar banan lite då. Då är man här. En vandal är den bättre. Det vet jag inte. Alltså jag vet inte, jag tycker det typ är för lätt att döda folk alltså. I don't know. De kanske kör utan armor. Man måste köpa armor varje runda då. Ja. Måste man köpa ny armor varje runda? Ja. Är det så? Oned, det står ju oned. Ljuger du för jo, mig? Jo, men det står ju lite där. Jaha. Du kanske inte blir träffad, men om du blir träffad så måste du köpa. Nice att du ljuger och sen slutar du och ljuga. Är det oj. Jag blev jätteflashad så jag tekniskt sett det. Nej, jag till. Är det båtenflasharna som är i farten? Ja, måste ju hålla upp det. Jag orkar inte. Jävlar. Kan jag gå igenom din grill? Jag vet inte, kanske. Det är en enda. Han dog. Jag håller mot med. Jag pushar bara. Han dog. Jävlar! One enemy remaining. Han stod inte i deras bas. Jag utforskar mappen. Jävlar! Vi fucking är! Det är ju skitbra! Min jävla C är ju fucking broken. Man går bara fram dit, lägger upp den, så kan man ju bara springa rakt in. Jag sa bara out of charges, så det gick bra. Oj, nu köpte jag fullt. Jävlar vad långt man får springa på den här sidan. Holy shit! Jag får ju kubba hur mycket som helst. Det är ingen på. Nej, men vi springer. Jag springer bara runt som en bot. Då kommer han hit. Jag är ju utforskar. Vart fan är jag? Jag är här. Out of charges. Jaha, man har burst. Out of charges. Jaha, man måste nu. Jag tror det bör. Nej, sluta med det där, William. De är tre mid! Holy fuck! De blubbas under! Och gjorde jag outgoing, 48. Jävlar, han blev tagen i prutten. Jävlar! Har du någon inne på side? De instant tog mitten, jag vet den. En är i deras spån. Sista var deras spån. Nej, det är två kvar. Jag är efterbliven. Är det här spiken eller? Ja, ingen aning. Det är en mustasch. One enemy remaining. Last player standing.
30 seconds left. Ten seconds left. Spike planted. Teabaggan! Han hann inte ens få ut den där båten. Du är så jävla duktig du, båten. Nej. Det är du fucking visste. På äventyr. Man kan ju fan äventyr utan att känna sig dålig över det här spelet. Köp. Ja, men jag har min pistol och min fina armor. Och så ska jag hoppas att vem är det? Snigeln kommer hit. Mr. Snail 111, han är ju fan sämre än mig. Satan, va? Det är ingen snigel som går där. Varför pushar man inte då? One enemy remaining. Oh, jävlar vad rädd jag blev. Ja, jaha. Man måste väl. Vårt lag äger, jag gör ingenting. Ja, jag tänkte säga inte jag. Så när klanprackar ni? Ja, det kommer ju så fort klanen är redo. Jag ska bara hoppas att Mr. Snigel kommer hit. You know what to do. Aj, väl clear. Hela världen är här. Jag kommer bli knullad i mitt prutthål. Aha, nice, de har wall-läkare. Nice. Nice att man vet i alla fall om man är knullad. Jag dog. Inte. Jag runkade för snabbt. Mig åt. Jag tyck- det är så svårt att veta om man blir träffad, tycker jag. Fan, blev jag inte sprängd av hans jävla bazooka? Det är min fråga. Jävlar! Hej nu. Kom igen nu, dealer. Jo, han äger en av de tre. Han föddes för det här med sina 5-10. Han är 5-10, han är fan värre än dig. Ja, det är han. Men han är född för det här, kolla. Såg du? Jag tror på den här killen. Heja, heja. Spooky. Jävlar! Han äger! Han kommer inte dö. Vad gör han? Removing någonting. Coolt. Spraya! Pew pew! Han äger. Removing. Du ser, han kan ju grejer. Sen dog han. Han ägde ju sönder ett tag. Båten, ägde han verkligen sönder? Nej. Ska vi pusha Bell? Kom. Ja, visst. Jag ska fan köpa den här. Du är ju fucking proffs. Jag kan köpa vart som helst. Det är oss när. Är det här B? Den nya B? Det är C. De är ganska snabba på att drunka ut där om de är. Jag gillar inte att det är tre sites. Det är, det är olika banor. Det är ett olika banor. Ingen står trycker här. Hej, hej. Jaja. Dum jävel hora. Nice. Oj. What? De blev knullade. One enemy remaining. Är det inte en mille? Jo. Jag var just på väg att säga det. Båten! Vi fucking proffsade. Alltså du är fucking toppar i scoreboard i hela gamet! Och du säger att du inte har prackat! Skojar du eller? Ja, du fucking fuskar! Du satt upp hela... När du sa du skulle gå och lägga dig igår så satt du och körde din hora.
Ja, jag visste det. Nice att fuska. Fuska sönder. Ja, sitt kissar. Oops, jävla fel grej. Jag ska hjälpa min bästa vän. Eller gör jag det? Han bara pushar. Jag kommer. Vart kan de då vara? Han gick den där vägen va? Han är ju där nere och drillar. Jag hjälper min kompis. Vad är det här för vapen? Det suger röv. Tack. Du tog den ju. Fucking first vapen suger röv. Nej, det kliar i mitt tryna. Vad jävla var de heter? Är ni spawn eller? Jag tror jag såg han i spawn. Spawn, eller? Den spawnen. Det där vapnet jag hade gillade jag inte. Bulldog, det var ett dåligt vapen. Kanske var en byrackadog. Byrake. Kan man spawncampa med ulti, William? Vänta, får bara en ha en operator eller va? Jag vet inte. Eller nej, jag hade inte råd bara. Är det här den nya metan? Jag sitter och spammar ut någonting, det här kanske blir skitbra. Vad gör du? Prövar att spamma ulti. Vad händer nu? Fel. Det händer ingenting, men det... Lev då. Jag är lite för tråkigt. Och jävlar. Get out of my way. Come on, let's go. Ah, damn, spray pattern går ju till Grums. Jävlar, vårt lag är fucking proffs! Hey, I like this game. Båten, vi toppfrägar i vårt lag! Jag är sämst. Du fucking äger och fuskar. Jag utforskar bara kartan. The fuck? Ska jag pusha? Jag pushar mitt så får du pusha där. Jag prövar nya ställen. Men ja, jag dubbelvear. Ah, sitt kissa fram. Där är en hora! En var close där, direkt vänster nu. Vad är det för vapen? Varför är det fucking... Åh, oh, jag har ingen aning. Jag bara står och håller ingenting händer. Det var det sämsta vapnet jag har sett. Ja, men det var... Jag har ingen aning, men det var skitkul. Det var det. Du ser vårt lag äger tack vare att du firade. Oj, oj. Det här spelet är ju fan skitdåligt. Men det känns bara typ som att man sitter och spelar DM och så. 1, 2, 3, give me key. Ja men kom då innebandy, kom och fuska med oss. Alltså hur långa är de här gamesen, det är för långt. Och jävlar, kolla vad gör han. Han gjorde något. Har vi varit här mycket mer än en halvtimme? Jag vet inte, känns med en evighet. 30 seconds left. Han springer bara runt med sina knivar. Det är spot. Ja, de sa spot. Smiga, jag vet vad du är. Ja men det är spot. Och jag tycker jag är blind och ser ingenting. Oh my god, vad är det jag vittnes? Det är jag, nice. Match point. Match point nu. Nu ska jag köpa av en, William. Ja, men båten, jag kan ge dig covering fire. Var ska vi då? Jag vet inte, jag springer efter dig.
Är du med på covering fire? Nej. Jag pickar mid så får du springa. Jag kommer vänster så pickar jag från höger. Men jag tejpar bara. Jag haxar. Gå vänster och håll högersidan. Så jag kommer bara haxa. Kolla på det här. Jag krabbar fram. Hör, det där var deras. Ah, fuskaj! Jävlar, jag trodde den skulle vara röd om det var deras. Ja, jag vet. Men jag trodde det var våran för den var... Va? Han har fucking raket och den one-shotar. Vad är det för jävla grej? Han sköt en raket som vi inte kan missa. Och så var han one-shotan nu. Nice. Otur. Men nu... Nu ska vi titta på klutschmästarna. Vem tror du? Radoga eller Bulletto? Jaha, jag tror på Bulletto. Radoga var jävligt clueless. Ja, men här killen ska äga nu. Fucking AWP proffs. Jävlar! Round 20 loss, det är ingen bra båten. Vi måste fett vinna. Ja, jag vet, vi måste fett vinna. Vart ska vi då? Vi pushar högre. Se. Eller vill du ha den andra ben? Vi hoppar då. Ja. Det går typ. They should stop trying. Det är inte så bra med vapen då. Nej, jag måste klia, ja. Men då springer vi bara, eller? Jag tror man kunde lägga igenom det. Ah, det kliar något så jävligt i min näsa. Ah, jag måste... Du äger ju. Ah, alltså när man tejpar! Det är fan bedrövligt. Oh, jävlar vilket proffs, han har vässat sönder. Ja, men kolla nu vårt proffs! Heja! Bullet då! Pew! Det går inte att spraya. Nej, jag har faktiskt noterat. Nej, men vad fan. Kan vi inte bara vinna? Ja, jag tyckte det också. Han hörde han i midden. Jag hör ingenting. Oj! Rakt in i trynet skulle han. Vi vann båten! Vilka jävla proffs! Han skrev nog ryssigt. Ja, det är... Ja, vi vann sönder. Det är så jävla enkelt. Lättaste spelet i mitt game. MVP.